Min passion för skrivande härstammar från min tidigare exponering för en mångfald av publikationer under min barndom. Jag utvecklade ett djupt intresse för olika genrer, inklusive fiktion och facklitteratur. Tack vare min utforskning av ryska, amerikanska, norska, danska, svenska, franska och tyska romaner och dikter. Dessa litterära verk, skrivna av författare som Fyodor Dostojevskij, Anton Tjechov, Lev Tolstoj, Karin Boye, Emil Zola, Auguste Strindberg, Alexander Dumas, Mark Twain och Charles Dickens hjälpte till att forma min egen kreativa visualisering och berättarförmåga. Under hela min barndom var mina mål och drömmar sammanflätade med hjältarna i dessa fängslande berättelser. Min resa som författare tog fart när jag stötte på Alexander Dumas samling, särskilt Joseph Balsamo. Inspirerad av hans verk skrev jag min allra första skönlitterära berättelse vid 10 års ålder. Vid 13 års ålder hade jag skrivit mitt första manus som jag stolt presenterade för en känd filmregissör som hade koppling till min far. Detta manus fokuserade på temat fattigdom, influerat av en av Dostojevskijs böcker som djupt påverkade mig. Jag strävar efter att bli en författare liknande Dostojevskij, driven av hans litterära skicklighet och djupgående prestationer. Efter att ha granskat mitt arbete uttryckte filmproducenten intresse för att ha ett samtal med mig. På en kallregnig onsdag morgon hämtade min far mig från skolan och tog mig till regissörens kontor. Efter att vi utbytt artighetsfraser och engagerat oss i de typiska frågor som vuxna ofta ställer, bad han mig att läsa en del av min synopsis. Därefter gav han mig värdefulla råd och sa: Maria, för att verkligen skildra regnet måste du stå under det. Uppleva det på nära håll och sedan skriva om det. Det är viktigt att fokusera på ämnen som har personlig betydelse för dig. Skriv en berättelse av dig själv, dina vänner och din familj och dina drömmar. De orden resonerade djupt inom mig och jag gjorde det till en poäng att omsätta dem i praktiken. Hans råd var verkligen ovärderliga och även efter hans bortgång 2 år senare vårdade och internaliserade jag den visdom han delade med mig.